Hej på er alla glada! Idag blir det en liten lösare vlogg. Det är min kompis Willy kommer. Så vi ska filma lite. Vi kommer titta lite på Krakoradion, komradion. Jag har inte fått det att funka riktigt så bra. Så vi kommer titta på det. Det kanske blir lite mörkt ute. Så ni får ha lite överseende med att kvaliteten kanske blir sviktad i den här filmen. Men jag tänker ni ska få vara med. Det var ju några som visade intresse för komradiofilmen. Och då får ni hänga på nu i felsökningen. Men ja, gillar ni inte komradio, då är det här nog inte en film för er. Och för er som gillar komradio eller gillar att se mig och vill hålla på lite. Så ja, ni är varmt välkomna att hänga med oss. Så nu väntar vi på Willy. Sen nördar vi in oss och kör. 10-4. Har du avstämt sprat här nu? Nej. Nej, alltså det tror jag inte. Alltså jag använde den där på någon jävla bil någonstans. Jag kommer inte ihåg. Och då kanske det var spänt, men nu. Men nu ser du ut som en sån här riktig. Bara det här lilla att antennfoten, alltså ser du längden på M6, eller hur? Ja. I en sån här algonfot, då är det lite längre. Kanske karant, kanske ytterligare längre. Ja. Kanske man korrigerar med 35 mm, 37. Fortfarande inte nördig, nej. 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 Och då får man trimma på toppen. Det är det man gör liksom. Den här trycker jag här, kolla. Ja, det finns, fast det är lite för mycket. Jag vill ju ha som en märsan liksom när man stannar så att alla tre liksom samma. Men jag tror att det är för att vi har liksom växt upp med sådana här polisfilmer från 70-talet. När de hade sådana här, du vet, eller hur? Jaha. På bakflygen på en Caprice Classic eller någonting. Ja. Så tror jag. Det är tre antenner på den här. Ja, det är ju radioantenn på taket, för jag har ju ingen radioantenn. Så det vart ju radioantenn på taket och då var jag tvungen att knäcka den lite nu så den har samma. Men inte det här för 450 MHz ungefär då? Eller vad tror du? Jag vet inte, den sitter nu till radion. Ja. Den här ska jag ha sen till radion har jag tänkt. Ser du där, den är en annan fot där. Här har du ju en, här är ju den liksom. Men min är längre. Ja, så säger alla. Ja, men den här gången är jag så länge. Inte annat. Jag vet hur du gjorde så här. Alltså, jag kan inte böja. Det var annars. Ja, det var. Va? Du kommer ihåg den grejen. Ja. Vad är det vi ska nu? Vi ska hämta lite verktyg och sen ska vi börja felsöka det här. Ja. Det här är ju gängat. Det är ju jättefina gänger i den här. Som man liksom så här, det är du. Ja. Och den kan ju dra ordning. Låsmutter här. Jag har en helt ny antennfot. En ny, men vad heter den där med lindad runt nu då, kabel? Megaskirt. Nej, det är en insprut. High gain. High gain, high gain. Och då var det så glasbesprått så det rinnade koppartråd runt. Och sen på toppen blir det tätare och tätare för mig. Men är jag en 80-talsikon med antennerna mer än nu än innan? Jag tycker att mittantennen skulle ju vara den här lite kortare kvartsvågsantennen. Alltså här liksom mobilpinne, innan mobilpinnen liksom. Eller till 450 i så fall. Kanske inte eller till 900 för den är kortare, 450. På sin höjd. Nu har du ett hål så du måste ju ha 450. Ja, ja, nu måste jag ha antenn där. Ja, men tror jag att det blir bättre radiomottagning om man sätter den bak på den kromade på höger? Jag har ju lite kassmottagningen där nu faktiskt. Jag tror den här på taket, den är nog en mobilgrej från början. Men bästa grejen på taket, bästa är mitt på taket. Så du får ett fint ostört jord. Ja, det är det på kompakten, det sitter mitt på taket, ja. Och så bara ordentligt. Ja, det har jag slipat under till, ja. Men då är det PA-horn också i grillen och skit, det har inte jag än. Men, på taket stör just nu, för den är för modern. Jaha. Den är inte tidsenlig. Så egentligen skulle man bara kunna klippa av den liksom här, då skulle den må bättre liksom. Bara, kartish! Ja, du har ju ingenting kopplat till det här, eller hur? Jo, men det här är bilens radio, FM. Jaha. Ja, då är det funktionen där också. Ja, men den ska jag ha här bak men sen. Men estetiken alltså är fel med det här. Okej. Okay. Mm. Ja, men nu ska vi i alla fall leta fram verktyg då, och sen ska vi se om vi kan lyckas liksom. Skaltång tänkte jag. Du förresten, har jag ett tandkrämsmunhjul på det här? Nej, inte mycket. Kanske lite. Nej, jag tycker ingenting faktiskt. Det tänkte inte jag på. Men du har ändå borstat tänderna idag. Nu tyckte jag liksom att det smakar lite grann. Nu har du lite snö i truten liksom. Ja, men en skaltång. Ja, vi fixar det. Nej, men så får vi se liksom om det är rätt polaritet för inte fan vet jag. Det händer ingenting. Nej, och då händer ingenting. Hur menar du då? Det är ju bara pips. Ja, det beror på om man har säkring här inne eller inte. Om man inte har en säkring, då är det som en sladd här inne bara. Okej, ja. Så då kan det hända att det puffar till. Men då kan du få ut lite mos under också. Vad står det till Schultz på raden? Nej, till 10. Jag vet inte, det kanske inte blev så bra här i alla fall. Jo, det är jag. Nu är ni igång här. Nu är du igång. Nu är igång. Nu ska vi bara stämma in, sen kommer vi prata med Ryssland och skit. Ja, och då
Ja, det är 100 mil minst alltså. Vi kan ju ta någonting. Då brukar man ju ta en kanal mitt i. Nu har jag 40 kanaler. Då tar vi 19-20. Uh-huh. Tar jag först forward. Får vi se. Stämmer vi av den där till fullt. Sen tar vi reflected. Titta, det duger. Under två är det. Uh-huh. Det kan vi köra med. Uh-huh. Så vi går till lilla grejen nu då? Absolut. Ja, för där kommer det vara skit. Kommer det vara. Uh-huh. För det funkar ju inte. Så att det är något som är fel där. Så det är därför vi håller på. Vi ska ju hitta mitt fel. Jag är förvånad alltså. Men radion, jag har ju fått radion. Den kan ju vara trasig. Alltså jag vet ju inte. Det kan ju... Men det är en fin apparat. Du får rädda den där. Ja. SSB, alltså när jag höll på SSB, det var ju eftertraktad. Ja men det här är 90 liksom. Tidigt 90. Det var när jag gick i mellanstadiet. Alltså ungefär då kanske... När du sprang på takpannorna liksom. Hemma i Oxelösund. De sköt Palme och kanske något år efter, då började jag med P-radio. Så var det. Mm. Då hade jag en Commodore 64, min pappa var jättearg. Så försökte jag sälja datorn och köpa en P-radio, ja det ska jag göra. Och då var också störningarna som allra mest på den tiden, kan tänka vad dåligt. Och nu har du liksom alla möjliga konstiga grejer. Nej, här. Det har jag inte, tejp. Och så har jag en avbitare i min bil. Ja, men den, ja. Ja, då ska vi se här nu då. Nu ska vi alltså in här. Ska du hoppa in där då eller? För det är enklast. Och sen radion går att plocka bort för den sitter med kabel. Ska se. Nu sitter det ihop. Ja, så nu kan du prova. Ska ha på 23 kanaler. Ska ha på tändning nu eller? Ja, då går shoppapumpen där fram, men den kan vi lyssna på. Ja. Vad ska vi ha då på AM, FM, USB? Ja, ta AM då kan du. AM, LSB, MB och sen då. Hur många kanaler har du? Har du 23? Ja, 23. Ja. Lägg det i mitten. Ta väl den kanalen 11 eller något sånt där. Men 11 har jag någon konstig också. 11A och 11. Ja, ta 11. Så. Ja. Nu frågar jag så mycket vad jag kan. Bara en kortis. Och så kanske jag hinner trimma in så nålen står där på fullt. Titta. Ja. Lite längre. Ja, där. Okej, bra. Och så tar vi reflektis. Trycker igen. Titta. Det är jättebra att stå en nål på den här. Mm. Jättebra. Så om nålen inte rör sig alls. Det brukar... Alltså, det blir så här, du har mitt i frekvensspannet, liksom, ja. Kanal 11 kanske. Och sen på ettan, då kommer det bli lite högre stående på. Och på 23 kommer det lite högre. Men det är så här man trimmar in dem ungefär. Beror på hur antennen, men det är ofta så här. Det var jättebra. Men sen får vi se, hoppa den här till. Tänk, tryck en kortis. Nej, hoppa inte alls. Kolla, den här borde hoppa till. Det här är uteffekten, ja, relativt. Men vad är den här då? Det är en massa rattar. Den här kan vara paj, förstår du. Det är en massa rattar där, skit. Ja, men... Squelch, RFG, ja, mic gain. Ja, men de spelar ingen roll, men då har ingen effekt. Off, men nej, det tror jag inte du har. Det finns ingenting på baksidan, nej! Nej, det är inte. Det kan hända att den är död, hörde du. Men du får den här stå, kan vara jätte... Men den här kanske inte funkar, det vet jag inte. Ska vi hämta? Ja. Släpp den här skiten nu. Ja, den här släpper jag, bara prova och kör lite. Ska jag koppla... Antennen är väl avstämd, ja, till kanal 11. Vad bra. Det tycker jag är en bra början. Ja. Men sen vet inte jag, för mitt instrument... Det här köpte jag på Dahlströms Radio TV på 80-talet. Ja, fick special, men då var det bra skit. Och då beställde jag även den här... För först kom jag hem och köpte en Commander Scanner på World Import i Linköping. Jag åkte tåg själv, kanske var så 11-12 år. Kom hem med den, nej, då var det ingen kristall i. Så jag går ner till Dahlströms igen och köper kristaller. Beställa det. Ja. Och då hade den här ju... nu bara ligga här så länge. Vi vet ju inte ens om den funkar. Då får den vara där så länge så. Jag tycker inte att du tog notis om mina snack om... Jo. Jag började tänka när jag höll på med kristaller. Handic 016 heter den så. 006 heter den. Jag var ju kristallkille för jag tyckte det var bättre. För att då slapp man ju då hörde man ju det man ville. Ska man scanna då ska ju den hålla på med allt möjligt jävla skit. Och jag ville höra taxi, ambulans, polis... Men jag tror att den där med kristall, det är nog bättre. Det är bättre. Det blir renare ljud. Ja. Nej, fan. Du ser, så nu har vi en sån här skitgrejer igen. Du måste utskjuta massa fel. Och... Ja, men då kan det vara radion alltså. Just nu kan det vara, men min effektgrej kanske inte fungerar. Vi får se, den kanske är helt dött. Du menar att sagan liksom har dött? Vänta, de som såg på filmen, de såg ju om effektmätaren rörde sig eller inte. Ja. Men vi tänkte inte på det. Nej, det gjorde faktiskt inte. Inte jag. Nu är vi ju ganska dumma, men ja, vi kan koppla in. Nu har vi ändå kopplat här. Vi kunde ju bara kolla på materialet. Men då är det lite för enkelt för oss. Vi håller inte på så med enkla grejer. Nej, vi håller inte på med så här backup, vad sa du? Backup the scenes eller... Behind the scenes. Nej, har det här slagit dig? Jag har ju några saker att på YouTube att diskutera egentligen. Men ja. Vi kan väl ta den andra gången. Ja, jag tror det. Nu är det dött. Nu ska vi se. Du fick ju någon fin jävla sång där också. Någon form av... Nej, kolla. Effektmätaren rör sig inte ett skit. Alltså, ser du den effektmätaren där?
Ja. Den är ändå kass. Den ser vi nog kanske. Det kan hända att instrumentet börjar bli lite gammalt också. Vem vet? Ja, ja. Vad är det då? Kanske 1990, det kanske är sådär 30 år. Ja, ja. Men då har vi det. Ska vi prova och köra någon kanal? Och så ropar jag på dig för att se om... Bara dit bort, ja. Ja, du hör någonting. Ja. Vad ska vi ta då? Vad hade vi? Vad ska AM... Jag har bara... Har jag AM? Men det har du väl? Jag har. Vad ska vi... Säg något då. Säg 11 AM som du hade 11. Där. Ja, provar vi. Det är en god kanal. Rutger, Jönåker. Rutger, Jönåker. Armet andra. Är det någon som lyssnar så? Kom igen. Rutger Jönåker, vi hör dig här. Vilken tur, hej, hej. Rutger Jönåker, mobil här i Höjdobetna. Vart är du någonstans va? Stoppa in farten där till Citybetna. Oj, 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 då är jag ganska långt ifrån. Det är ett undra på. Ja, du går in starkt här, går in starkt. Ja, nu kommer du in här mycket starkt till mig också här. Det är väldigt bra här. Vilket jävla skämt det här. Men skriva till en annan radio kanske. Den andra får prova med. Jag tror att den här funkar någorlunda. Det vet jag inte, men din mottagning verkar vara jättekottig. Men har du den här RF-gain? Har du petat på den någonting va? Den kanske står i botten. Nej, den står nog mitt upp. Ja, okej. Ja, nu är det sämre kvalitet än när det är så nära faktiskt. Ja, men det kan bli lite konstigt, det kan bli. Det är liksom överslag nästan. Kommer att göra sladd mot det. Ja, det var en ny bil som sladdar. Peltor, massa kombi, sladdar. Gubbe kommer upp på taket, slirar, S60. Går in väldigt fint här då. Vi ser, har vi ett gult hus här som jag ser inte höjd med det än, är inte. Då är han ju 400 meter bort. Ja, fortfarande väldigt fint. Det jag frågade över din stående våg, alltså det var ju bra stående våg. Men fick du det som ett kit, både spröt och antennfoten och kabeln? Hade han hållit på med det förut, ägaren? Nej, det här är bara hopplockat av grejer jag har haft. Lyckosamt, har du? Ja, någon gång ska man ha tur också. Ja, det är så. Men sen frågar han vilken kanal du kommer att använda. Ska du mest köra 24 SSB så kan man prova stående vågen även på 24. Då. Det blir intressant att ha bäst stående våg där egentligen. Där lämnar också mest effekt och där är radion som känsligast kanske då när du använder det. Alltså coola killarna hänger väl på SSB. Ja, de hänger på 69 MHz. Men jo, det blir mest SSB och USB där då. 24. Ja, då tycker vi, då gör vi ett nytt. Nu vänder jag ner på Katrineholmsvägen och går emot dig nu igen, så vet du. Ja, det är fortfarande helt klockrent. Ja, men jag stannar till igen och så ska vi prova SSB där. Prova vad du har på stående våg på en sån kanal då. Ja, just det, för nu är du ju inte så långt borta från mig. Ja. Nej, jag är inte så långt borta. Nu ser jag din Mercedes där ju. Att vi även kan se liksom att det händer någonting på uteffekten. Stående vågen där. Ja, den där lödningen är, men jag tycker den ser bra ut där. Ja, det funkar. Sen är ju den här chassi flätan runt omkring där. Ja. Den är lurigare. Den är lurigare, ja. Om man ska löda den behöver man fläta. Det finns ju en film när vi har hållit på med det här med skevan ju. Men då körde vi väl aldrig med den där. Eller kanske vi gjorde det. Jag vet det inte. Tror jag vi gjorde med det här. Ja. Då ställde vi då står men det. Alla muppar. Det finns ju muppfilmer som sätter in Gaspis Radio Nyköping. Och de säger så här. Ja, det är bara klippa inte henne lite så blir det bra. Det där är bara skitsnack. Det stämmer. Nej, det stämmer inte. Nu ska vi se. Nu ska vi ha in på. Nu ska vi sätta på den först. Och då ska vi ha. Är det SSB, USB ja. Och 24? Ja, det nu får vi ta så nu kan det vara lite som flöda till. Nu kör vi först forward. Ja, okej, prova nu. Oj, du ser det. Det finns effekter. Ja, en till då. En till. Oh, där. Ja, prova igen. Då ungefär, ja. Så tar vi reflekterad. Titta. Kanoners. Man kan nästan tro att det är fake där. Men i min bil så gick det upp till 1,5. Ja, ja. Så instrumentet verkar ju ge något relevant. Ja, ja. Ja, jag tror det funkar. Så det är bara att ropa på Umeå. Allmänt anrop. Är det någon som hör mig kom? Men jag har fått mig liksom räkna så 10, 9. Men det jag orkar jag inte. Fan, det var prata liksom. Men vi har höka den här volymen här som man hör. Öppna squelchen också, då får vi se. Fullt är det? Ja, det är jättejobbigt ju. Lyssna på skiten. Nu var det alltså kanske så här 89 som jag gjorde här sist. Så det kanske jag inte säger helt korrekt. Nej, okej. 10, 9,
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Allmänt anrop, Rutger Jönåker som heter radiotest. Allmänt anrop, Rutger Jönåker, radiotest. Finns det någon som lyssnar så kom igen. Och då ska de ges chansen liksom med sin clarifier och ställa in så de hör det. För att ja. Börja så hör de inte allt, det blir bara kalankad röst liksom. Men sen så får de chansen. Hisskö svarar ju inte här nu. Nej. Men alltså om han kanske inte är radio. En räckvidd då på kanske 30 mil. Ja, då når jag inte dit. Då når jag Gävle kanske. Ja, det är det som är. Men Stockholm borde höra. Men nu kan det ju vara någon som liksom sprang från fikat och det var något där. Men vadå, alla har väl en radio? Nej, ah, okay, det här är helt ute här. Ja. Jag vill snabbare. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Allmänt anrop, det var Rutger Jönåker. Allmänt anrop, Rutger Jönåker. Undrar om det finns någon som lyssnar så kom igen. Nej. Nej. Det är dåligt. Har du hört på SSB på YouTube så du vet hur de så håller de på med det. Det låter jättekonstigt. Men man ligger lite... Jaha, det var något som robot där. Ja, Kalle Anka tycker jag. Ja. Och det är då man kör med clarifying så hör man... Till slut så övergår det till nästa normal röst. Men Kalle Anka ligger kvar lite grann. Och sen USB och LSB, jag kommer inte ihåg skillnaden på det. Jag tror det bara är liksom... Så min radio är klockan? Det vet jag inte på SSB, men AM verkar funka. Så vi provar FM också då? Har vi... Ja, jag har det. Nu kommer det ju bli ett jävla liv då. Nej. Vi hör ingenting på villan. Blåsfisken. Ja, det var blåsfisken här kom. Oj, nu får jag alltså in en bärvåg här. Men jag hör ingenting av vad du säger. Jag hör det klockrent. Kolla om jag rörde på den som kanske heter Mike Gain. Jag kanske rörde på någon ratt där som inte visste. Går vi igen då? Alltså det hörs jätte... Ja, max volym kan inte höra vad du säger. Ska vi se om vi får någon på 7 A. Blåsfisken, blåsfisken kan höra mig kom. Ja, blåsfisken hör dig bra kom. Nu hörs du också. Ja, Jocke, och vi går över på FM. Blåsfisken, blåsfisken, kanal 7 FM. Jag är med dig på kanal 7 FM. Du går in loud and clear. Nej, samma funktion. Det hörs inte och säger jättefin bärvåg. Det här var ju kanal 7 FM som använde på den här primitiden FM. Det var anropskanalen. Ja, jag provar lite olika här och vippar på de här och grejer. Jag vet inte vilken jag ska ha. Ja, det hörs inte vad du säger. Jag får en hel del störningar, det får inte du förstås. Men vad, nu har vi bra kvalitet på filmen också, vi har ju haft fel kvalitet. Men vad är slutsatsen då? Slutsatsen är att AM verkar funka på Krakon. Ja. FM funkar inte alls. Jag får en jättefin bärvåg, men jag hör inte vad du säger, inte skratt. Nej. SSB vet inte, jag har ingen SSB-radio. Och sen är det också en grej, egentligen ska man ju stå liksom free space. Öppet, free space. Ja, free space. Man ska kunna stå på en åker liksom, ingenting runt omkring. Men egentligen brukar det bli tvärtom. Det brukar ja, bli... men de här som ska prata med mig nu i Ryssland, det här funkar, när du snackar så här, det blir det här alla klubbmedlemmar här som bara, oh, man kan prata fan 400 mil i Afrika liksom. Ja, det stämmer kanske inte just idag i alla fall. Kanske inte de andra dagarna. De säger att jag ska studsa liksom, det studsar i Indien och så studsar det på. I vissa konditioner alltså, så gör det där. Så jag kanske har hört liksom Amerika jätteklockrent någon på 80-talet. Mm. Men jag vet inte om han hörde mig, ingen aning. Men det finns konditioner. Mm. Men nej, så det stämmer av antennen. Men den här verkar ju vara bra nu. Men oftast brukar det vara så att den är bra, sen står du nära träd, nära ett hus. Och då brukar slå tillbaka och då brukar det bli dåliga värden. Så egentligen så gjorde vi inte rätt, vi skulle ha kört ut. Långt helvete bara öppet. Nej, men öppet fält. Kanske är du på vägen längst ut. Åtminstone kanske närmaste 15-20 meter inte hade någon skit. Men jag tycker det här testet räcker. Antennen verkar vara mycket bra avstånd. Men då måste du... Kan inte lägga någonting på mig. Ja, det kan man göra. Nej, det kan man det är lugnt. Får du tajta åt ja, den här? Ja, den är dragen i bött, vet du. Ja, men är den återdragen lite grann bara? Så ja. Ja, bra. För antennen andra är också dragen i bort. Bra, bra, bra. Ja. Jag gillar ju antennen att stå rakt upp. Alltså, för funktionen. Ja. Kritiken är en annan sak. Nu är det ju 80-talsduk vi skulle ha liksom. Ja, då är det kanske mer... Jalousi sen och ja. Vinge och...
Och sen, men vad sa du nu? Rundradio här. Det är ett bra förslag. Ja. Och sen för estetiken får den här sitta för syns skull med 450 pinne. Vet att man kan åka till, till skroten och ta antennkabel från 740. För det är, de har en skarvkabel genom hela bilen. Då får du 4,5 meter bara för kanske 10 kronor på skroten. Ja, ja. Det är billigt. Ja, men den här ska vi inte prova den där andra radion. Nej, det spelar ingen roll. Vi kan ju inte prova SSB i alla fall. Men då får jag köpa en SSB-radio, det är det som kommer hända nu. En 27 MHz, går baklänges. Men jag är sugen på åkeri-riks i alla fall. Ja, men den får man ju inte prata, då kommer ju alla, får inte prata, men vi får ju lyssna på den. Det skiter vi. Men lyssna får du ju. Ja, men vet du, vi kanske tillhör ett åkeri, du vet inte det. Ja, det gör jag i och för sig. Ja. Men vi har licens. Men jag tänkte, man får ju inte, men får lyssna får man göra, va? Ja, absolut. Men du får inte prata, du får inte sända. Jag kan ju sända i arbetet utan problem. Ja. Jag lyssnar får man göra. Så var det förr. Du fick lyssna på allting som sändes. Uh-huh. Men du fick egentligen inte prata så mycket om det till andra människor. Sprida så var det på polisradio. Du fick lyssna på polisradio, uh-huh, men du fick inte göra som någon annan människa fick fördela det du hade hört. Uh-huh. Så sa de med någon stoppa när man hade liksom någon jävla Uniden eller vad det nu var man hade liksom. Jag tror det var allting. All radiokommunikation fick du lyssna på. Ja, men du fick lyssna. De sa till mig, men då hade jag Lafayette, en Robin kanske hette, en gammal kristallradio. Och då var det så här, ja, polisradio ser vi där. Ja, ja, du får ju ha det, men du får inte delge information till andra så de kan få fördelad din information. Jag tror det var sprid. Men jag hade den ju liksom inte, för jag tycker bara att det har varit roligt att ha haft liksom och lyssnat. Det är det enda, jag har ju haft det som en hobbygrej. Ja. Så jag har ju alltid haft skanner, jag har ju skanner i vänen nu, men det funkar inte. DLS 200 rörprick med konverter. Du, det är inte, men DLS original liten rund högtalare. Mm. De är tuffa, men det är förbi. Ja, jävlar vad coolt. Det är förbi. Nej. Nej. Men ja, okej, okay. Vi pratade inte med Hissjö idag liksom. Nej, vi kanske inte, men egentligen borde han ha en bärvåg kanske. Han kanske får liksom ett utslag. AM eller vadå? Nu tror inte jag det här, men alltså rent om han har rätt så borde han kunna få in en liten reflektion liksom på sin lilla signalmätare. Ja, en tvåa, någon sänder, men du hör inte vad han säger. Mm. Vi hör inte vad han säger. Men det vet vi inte. FN verkar ju... Mm. Och SSB har ingen aning om. Så är det. Ja, du går in klockrent här då. Ja, det är samma här, men det kanske inte är så långt i bäddan här. Nej, jag ska åka fram lite så jag slipper stå bland träna. Det är bra. Jag får så långt fram du kan på stora vägarna så inte blockerar. Det är jättebra. Nej, någon får ju ansluta om man vill, men än så länge verkar det vara rätt dött här då. Ja, och då brukar de komma in så här break, break, break. Alltså de försöker komma in ett ord break emellan vårt snack. Och då så kanske vi svarar så här, ja men kom igen break. Och då säger de vad de heter och vad de vill för någonting. Kanske, typ. Ja, okej. Okay. Ja, det är fritt fram för dig att glida ut här då. Glida nu. Ja, jag drar upp på lite värme här i hyttet. Nu skulle du ha haft en kaffekopp där vidare. Ja, du går fortfarande in här borta. Precis perfekt. Ja, vi får köra AM. Vi får, det får bli liksom lite retro revival för AM. Det där vi får slå slag för. Ja, men det vore ju roligt att köra de andra kanske. Tänker så, ja. Nej, men någon av oss får köpa en SSB-maskin. Jag blev sugen. De hade ju en president, men den kostade kanske 3000 spänn. Var det inte så? Jo, visst, men jag vet inte. Det verkar lite dött det här faktiskt. Det tror jag också. Ja, jag skulle säga att nu är det helt dött. Ja, och där försvann Willy i perforierna, ska man säga. Det gick en 8 kilometer och sådär. Så att, ja, det har varit lite sämre kvalitet på den här videon. Kanske för att det är lite mörkt och sådär. Men jag vill ändå ta med er på det här. Jag ser att han sänder här, så ska ringa upp honom och säga att nu är han kör. Tack för att just du var med och titta. Hoppas du gillar det här. Det har varit lite nördigt. Men det kan vara en kul grej att få se mig och vad jag gör med mina kompisar lördag kväll. Vi hörs. Hej.